Spänningen är olidlig. Halv åtta hos mig är programmet som låter fyra personer bjussa varandra på middag. Jo, men det känns jättekul. Deltagarna, som aldrig har träffats förut, turas om att hålla i värdskapet och sätta betyg på varandra. En åtta. Vinnaren får 15 000 kronor. Wow. Klockan är halv åtta. Välkomna! Och välkomna till ett program som är helfestligt, allmänbildande, jätteintressant och kokonstyllande. Nej, inte Hank, utan halv åtta hos mig som den här veckan är i Karlstad. I måndags var vi hos kostrådgivaren Monique som bjöd på en låg kolhydrat, hög fettaltmeny. Lysande. Och fick 20 feta poäng. I tisdags var vi hos Erik som spelar gitarr i hårdrocksbandet Death Stars. Erik hade desto mer kolhydrater i sina rätter och belönades med 23 poäng. Igår var vi just dansbandsmusiken Erik. Markant. Som fick 20 poäng för sin kinesiska kyckling. Ikväll är det final hos Maria. Kan du beskriva dig själv? Glad, engagerad, gillar djur. Något mer? Och fest. Men livet är inte bara djur och fest, inte ens i Värmland. Ibland är det studier också. Och Maria, som tidigare jobbade som avdelningschef på en konsultfirma, har börjat plugga företagsekonomi och juridik. Vad är målet med studierna? Drömmen vore ju att ha ett eget företag som man kan styra tiden lite mer som man vill och kunna kombinera den med att ha djur. Ja, jag såg lite djur på vägen hit. Berätta! Jag tycker att vi bor helt fantastiskt här just för att vi är omgiven av så mycket djur. Om man inte nu kan bo vid havet så kan man bo vid ett hjorthäng. För det är otroligt rogivande att se djuren, det måste jag säga. Och jag måste säga att djuren är ovanligt lika strutsar för att vara i ett hjorthäng. Aj! Har du några egna djur? Jag har några höns och så har jag en katt och två hästar. Du är en riktig hästtjej, förstår jag. Jag är ingen hästtjej. Det här, ibland undrar jag hur det gick till. Och min man undrar ännu mer hur det gick till. Hur menar du? Egentligen har jag alltid varit rädd för hästar. Får de för sig att de inte vill, då är man ju chanslös. Nej, gå bort, sa jag. Tysch. Och ändå är det bara små ponnisar som du är ute och promenerar med ibland. Varför då? Jag kan inte rida dem, så jag sätter kopplet och går ut och går. Grimman. Jag vet vad det heter. Fast det har hänt förstås att Maria har sadlat på en golden retriever och stuckit iväg i full hundgalopp. Men nu vill jag se hur du bor. Hej, välkommen till mig. Men bor du i ladan? Nej, det gör jag ju inte förstås. Men den är väldigt speciell, så jag vill gärna visa. Vilken diskolada! Och här festar djuren loss, förstår jag. Riktiga party animals. Vår bästa festplats. Det här brukar vara vårt dansgolv. Eller också så sitter vi och äter. Det kan också hända. Vi har ju riggat med lite olika ljus och lite mysattiraljer. Och på motorcykeln sitter julljusen kvar. Häftigt! Det är lite rock'n'roll i den här ladan. Men är det någon rock'n'roll i huset? Nu går vi in. Ja, här är vårt vardagsrum. Här är vi oftast hela familjen samlad. Vilken fin statyett. Vältränad, lite som jag. Ja. Alla väsentliga delar är med. Är det inte så? Precis som på mig. Det ligger en pryl där som jag använder väldigt mycket. Via den här kan jag styra mitt musikbibliotek. Och köra lite musiktävling som är lite av min specialitet. Och lite av min specialitet är att säga att nu måste vi skynda oss. Så vad gör vi nu? Så nu tycker jag att vi åker och handlar. Bra idé. Och jag frågar hårdrocks-Erik vad han tror om Marias kockkunskaper. Jag tror hon har lagat mat ganska länge, i ganska många år. Det är ganska många personer. Så jag tror att hon är riktigt duktig på det. Hoppas i alla fall, jag är riktigt hungrig. Maria, köp lite extra mat åt Erik, han är hungrig. Vi kollar in förrätten så länge. Fänkålssoppa med bacon, trattkantareller och äppelfräs samt frasiga ostflarn. Vad sägs om det? Det kan ju bli riktigt gött. Jag gillar ju soppor och kantareller, äppelfräs. Det blir spännande. Fänkålen. Ja, Erik, vad säger du om fänkålen? Fänkål vet jag inte hur det smakar. Det är säkert jättegott. Maria, hur smakar färsk fänkål egentligen? Det smakar ju lite lakrits. Jag hatar lakrits. Det är det värsta jag vet. Ta det i närheten av mig och jag nästan spyr. Aj då. Stor Erik, hur tror du att fänkålsoppan kommer att smaka? Jag har aldrig ätit fänkålsoppa, så jag har faktiskt ingen aning om hur den smakar. Igår hade ju du bacon i din sparrissoppa, så vad säger du om att Maria också har bacon? Soppa med bacon, det är aldrig fel. Monique, vad säger du om förrätten? Ostflan, det var liksom det första att jag tänkte, wow, det är ju verkligen sånt som jag
älskar. Och bacon är superbra. Nej, det känns jättebra, verkligen. Passar mig perfekt. Och jag tycker att det här är ett perfekt tillfälle att läsa upp varmrätten. Dovhjortsfilé med smördegs inbakad potatisrulle samt en mustigsås med inslag av bär och choklad. Hej! Men hallå, dig känner jag igen. Det var ju här Monique köpte sin kronhjortsfilé i måndags. Det såg ju bra ut. Men dovhjort, har ni ätit det förut? Jag tror inte jag äter det någon gång förut, men det låter ju helt rätt. Monique, du som bjöd på kronhjort i måndags, har du ätit dovhjort? Nej, jag har aldrig ätit dovhjortsfilé. Så det ska bli jättespännande. Smördegsinbakad potatisrulle, går det ihop med din diet? Smördegsinbakad potatisrulle känns inte som min grej. Nej. Maria, vad ska du ha mer? Lingon och blåbärssaft. Va? Blir det bullfika? Men det står inte på menyn, så vad ska du ha saften till? Såsen. Lite annorlunda, va? Just det, den där bustiga såsen, Lill-Erik. Vad säger du om den? Bärchoklad, jag menar, bär i en... Vadå för bär? Jag vet inte hur man liksom har bär i en sås. Men det ska bli kul att se. Ja, det kanske är just bären i såsen som bär hela såsen. Stor-Erik. Jag använder själv olika söta saker som jag blandar i såserna, så att det kan nog bli en spännande smaksensation. Hej då! Hej då, jordbutiken! Och Maria, som glömde lite grejer, åker tillbaka till snabbköpet, så vi passar på att titta på efterrätten, som är höstpäron i rödvin med toner av anis och citron, serveras med mascarponeglass, rödvinssirap och knäckflan. Monique, hur låter det? Vad mycket det var! Det känns jättemäktigt. Det hade räckt med bara päron i rödvin med mascarpone, tycker jag. Monique tycker alltså att det kan bli för mycket av det goda. Maria, vad letar du efter? Päron. Det ska jag ha. Erik, rödvinspäron, låter det gott? Kombinationen päron-rödvin kan jag inte minnas att jag smakat, men det låter spännande. Så, då ska vi ha mascarponost. Lill-Erik, verkar det bli en godis här? Ja, allting ser ut att kunna vara riktigt gött förutom det där med anis. Jaha. Jag vet ju att stjärnanis luktar ju lakrits. Nej! Och smakar det här på något vis lakrits, då går det i stöpet för mig. Då kan jag inte äta det. Aj då, lakritstrubbel igen! Maria har hittat allt i butiken, eller? Ska jag fortsätta gå? Ja. Och medan Maria såsar sig fram till kassan, lyssnar vi på vad Monique förväntar sig av kvällen. Jag har ganska höga förväntningar. Utifrån mina tankar från början och utifrån menyn. Stor-Erik, vad tycker du? När det gäller menyn så finns det ingenting som jag inte ser fram emot. Det ser spännande ut alltihop, så att jag ser med tillförsikt fram emot kvällen. Härligt. Maria är hemma. Vad börjar du med? Jag ska börja med mina inlagda päron. Och då gör jag lagom först. Jaha, Maria börjar med desserten. Ja, då börjar vi med lite vin. Och lite vin är värmländska för en hel pava. Lite. Hej, man vill ha så det... täcker pärorna ganska bra. Det är såklart. Och så är med råsocker. Hur mycket? 4 härliga deciliter. Och sen pressas saften från en lika härlig citron i. Vanilj skrapas och slängs i tillsammans med ingefäran. Vad ska du ha för anis? Det här är en stjärnanis. Så är lite lakritston till det hela. Nej, Death Star Eriks dödsstjärna. Den fruktade stjärnanisen. Vad gör du nu? Jag får koka en 10 minuter. Under tiden skalar Maria päronen som sen läggs i den varma lager som späds med lite vatten. Och nu då? Så ska det stå och sjuda tills päronen är mjuka. Medan päronen till desserten kokar så börjar Maria med varmrätten. Hon delar vitlöken och putsar hjortfiléerna. Vad ska du göra nu? Ska jag steka? Maria slänger i vitlök och rosmarin i en het stekpanna med smör, saltar och pepprar på filéerna som även de åker ner i pannan. Maria, nu säger jag som jag brukar säga till min son. Glöm inte dina päron. Nu tycker jag att det känns som att de här är klara. Det är inget bra om de blir för mjuka heller. Så vi tar av dem helt enkelt. Päronen läggs i en glasburk med tätslutande lock och lagen hälls på. Så jag faktiskt ställer ut den lite så den svarnar så de inte står och mjuknar till. Där. Under tiden har köttet fått färg och läggs i en ugnsfast form i med en termometer och sen in i ugnen på låg temperatur. Och där får det stå tills termometern visar att köttet nått 58 grader. Vad ska du göra nu? Sen är det viktigaste av allt och det är såsen. Och den har jag inte börjat med än. Va? Har du inte? Nej, så jag fortsätter nu då. Bra. Ja. Maria skär rödlök, äpple som får fräsa in klick smör, i med lite lönnsirap. Saft. Balsamik och lite rödvin. Så, nu får det här stå och puttra en stund innan den är redo att silas och blandas med grädde. Men det gör vi när vi ska äta. Och vad gör du härnäst? Då tänkte jag börja med glassen. Men sätt igång då.
Maria vispar ihop ägg, socker, grädde och muscovadosocker. Check. Check. Sen blandar hon i vanilj, mascarponeost, yoghurt och pressad citron. Och häller i blandningen i glassmaskinen. Check. Check. Och vill du också checka in i Marias checka maträtter så går du in på recept.nu. Voilà. Köttet är klart och ska stå och vila en stund tills det serveras. Och jag vill också vila en stund. Så nu tar vi paus. När vi kommer tillbaka går gästerna fel. Erik ställs inför lakrisskräcken. Stjärnanis kan jag inte äta. Och vi får veta vem som vinner 15 000 kronor. Vi är strax tillbaka. Välkomna tillbaka till halv åtta hos mig som är i Värmland på en gård utanför Karlstad. Här bor kvällens värd Maria som förbereder veckans sista middag. Men Maria, vad ska du in i ladan och göra? De kommer ju snart. Ja, jag tänkte att vi ska ta fördrinken här i ladan. Vad häftigt. Nu tror jag hör en bil. De får inte gå in i huset. Nej, fort ut. Jag går och stoppar dem. Det är ju lille Erik. Erik! Hallå, Erik! Välkommen. Är det bra med dig? Ja, det är kanon. Good. Kom nu, vi skyndar oss in. Ska vara i ladan alltså? Ja. Monique. Och här är vi nästa vilsna gäst. Vad kul att se dig. Ja, detsamma. Maria, skynda dig, stor Erik är här. Åh, Erik! Oj, ja. Välkommen. Hey. Tackar, tackar. Så. Vad spännande. Äntligen har Maria lyckats samla in sin flock i ladan. Skål och välkomna då till Blue Moon Swamp Bar. Skål. Då lämnar jag er här en stund så får ni se er omkring. Och sen så är ni välkomna in i huset. In i värmen. Tackar. Okej. Tack. Här är ju tuffa grejer. Riktigt så här sjöbottensrelation. Tydligen en speedwaycykel. Ja. Fast på en speedwaycykel brukar det inte vara så här lysrör och sånt. Lysande observationsförmåga där. Det var en annan cykelsort. Ja, där var det något. Ja, men det var väl den du kom på. Erik, vad tror du brukar hända här i ladan? Jag tror att det verkligen går vilt till här. Det är väl hit folk går och hänger och super till. Snackar om vilka björnar de har strykt. Oj, jag måste verkligen varna Ranelid för Värmlandsskogarna. Gud, vad mysigt då. Ja, verkligen. Men det här då? Ja, men det är så här ljud. Säg inte att den styr en helt för stereon, eller? Jo, men det måste vara det på något sätt. Billy Idol, ska det spela nu? Men jag hör inget. Gör ni? Kan det vara så att det inte är på vårt lag? Inte ens... Ja, det måste vara. Jag tror jag vet var högtalarna är. Spelar nu, står det. Ja, det spelar i ladan. Billy Idol är bra. Han är grym och eftersom ingen vet var musiken kommer ifrån så får Billy Idol dansa ensam där i ladan. Jag går till köket. Maria, hur känns det? Är du nervös? Ja, det är lite nervöst. Och lite otäckt. Men den där getosten ser allt annat än otäck ut. Och ännu finare kom den att bli när den varit i ugnen en stund. Fått färg och blivit krispig. Det gäller att jag inte glömmer bort dem nu då. Det är klart att du inte gör. För Maria, hon är en riktig stjärna på att göra många saker samtidigt. Maria steker bacon, hackar traffkantareller, kollar till osten. Hackar äpplen och fräser ihop med svampen och baconet. Och så var ostflanen klara. Skönt. Så, jag undrar om jag törs mixa lite soppa samtidigt nu då. Kanske. Nej, måste det stressa så? Jag gör det. Jag mixar lite soppa. Oj, Maria multitaskar i köket och mixar soppan som består av bland annat fänkål, jordärtskockor, schalottenlök. Hon passerar soppan genom en sil och rör in lite grädde och smakar av. Så då. Usch, där gick det undan. Maria lägger upp tillbehören och slevar upp soppan som garneras med persilja. Så, det är klart för servering. Otroligt! Den otroliga förrätten är fänkålssoppa med bacon, trattkantarell och äppelfräs serveras tillsammans med ostflan. Och det luktar ju jättegott. Mm. Och osten, den doppar man i. Nej, den äter du mer som ett chips. Jag blev lite rädd ett tag för jag hörde att fänkål smakar lite lakrits. Ja. Men det gör det inte. Skönt, ingen lakritssmak på soppan. Men hur smakade den då? Den var riktigt god. Med bacon och äpple och trattkantareller som var en lysande soppa. Det hade jag inte förväntat mig. Nu vill jag höra vad Stor-Erik tyckte om soppan. Och var det här? Det var ost? Mm, det är vit kaprin. Lite för salt i min smak. Så det var kanske inte den höjdare som jag trodde, men den var god. Den har smakat riktigt bra. Ja, vad roligt då. Det var jättegod. Jag förstår liksom, jag kan känna efter nu om, det är, om man känner fänkålen. Mm. Monique, jag har en känsla av att det här var en soppa i din smak. Förrätten var mig upp i dagen, det var perfekt. Och de här ostchipsen var ju otroligt goda. Maria, det verkar ha gått bra det här. Svårt att säga, de åt ju upp i alla fall. Och när man ätit upp förrätten är det dags för varmrätten. På en utkavlad smördeg lägger Maria riven råstekt potatis, västerbottenost och vitlök. Sen är det bara att rulla ihop. Voilà, bättre än så blir det inte. Jo då, när den bakas i ugnen.
Maria gör klart såsen med grädde, crème fraîche och lite kinesisk soja för färgens skull. Och till sist den mörka chokladen. Hur mycket ska man ha? Jag vill i alla fall att det ska kännas. Man ska liksom ana chokladen, men att det inte får ta överhanden ändå. Nej, men du får gärna ta överhanden över köttet. Ser det bra ut? Den är ju egentligen i mina ögon nästintill perfekt. Jag gillar när det är så här mitt emellan. Ja. Men Stor-Erik gillar ju inte rosa kött. Nu ska vi se till att Erik inte får någon anledning att gnälla på köttet. Smart där. Potatisrullen har gräddats klart och skärs upp. Då är det ju bara att lägga upp. Skvätt på lite sås på med köttet och så svartrots- och morotsband som man gör snabbstekt i pannan. Dutta på några lingon också. Det är klart. Otroligt. Är det? Ja. Det ser ju otroligt gott ut med dovhjortsfilé med smördegsinbakad potatisrulle, sås med inslag av lingon och blåbär och en nyans av choklad. Nu stekte jag på ditt kött lite extra. Vad gulligt det är. Lite fjäsk där, ja. Då ska ni vara varsågoda. Tusen tack. Tack så mycket. Mm. Men såsen var ju väldigt sådär, som man inte har käkat förut någon gång. Spännande med choklad. Mm. Erik, gick fjäsket med genomstekt kött hem? Ja, det har hon ett stort plus, Maria, för hon hade stekt mitt kött lite extra. Nej, Erik var aldrig en blodtörstande viking, utan en fredlig vikinganarkibordist. Men såsen då? Den var helt okej, men inte den smaksensation som jag trodde det skulle bli. Men det måste jag också kolla. Dovhjort, vad är det för något? Det är en mindre hjort. Mm. Och kronhjort är en stor hjort. Så det är det som är Bambi? Ja, det är nog mer dovhjort. Monique, du som bjöd på kronhjort, vad tyckte du om Bambifilén? Det skulle kunna vara lite mer blodigt, men den var jättegod och mör. Hur gick det med kolhydratbomben potatisrullen då? Den var jättegod. Potatisrullen smakade bra, det gjorde verkligen det. Så att om det inte var så att jag inte åt potatis så skulle jag ätit upp det. Lite mer som den där potatisrullen. Ja. Lill-Erik, vad tyckte du om potatisrullen? Ny grej som jag aldrig har käkat förut. Supergott. Det andra då? Köttet kunde jag absolut ha haft 2-3 snäpp råare. Och sen så choklad och bärsåsen som jag var lite skeptisk mot i början. Den passade lysande till smaken i viltköttet. Varmrätten är slut. Hur tycker du att det gick? Ja, det smakar precis som jag hade tänkt mig egentligen. Och ja, då får man känna sig nöjd. Bra. Vad gör vi nu? Vi kör efterrätt. Ro hit med ett päron till farsan. Skämt åsido, det smarrigt ut, eller hur? Ja, jag tror att de är bra. Färgen, de ser fina ut tycker jag. Bra. Päronen flankeras med Marias hemmagjorda glass. Du sparar väl lite till mig? Skämtar inte, det ser ju gott ut. Okej. Okay. Åh, det blir snyggt med den där myntan. Maria slingrar på lite rödvinssirap och knäcker lite knäck på. 1, 2, 3, 4. Så. Bara 4? Okej, jag kan äta direkt ur burken. In och servera nu. Marias dessert är höstpäron i rödvin med toner av anis och citron. Serveras med mascarponeglass, rödvinssirap och knäckflan. Men vad fint det var då. Himla snyggt. Schyssta päron. Varsågoda. Tack. Erik, är det bra eller anis? Stjärnanis kan jag inte äta. Det är fast känner du det verkligen? Jag tror inte du känner det. Jo, jag smakar precis på. Jaha, du känner det i... Ja, okej, då är det en gång rakt. Jag slickade lite på det där päronet och så var det bara djup. För att det var kvällningar på en gång. Så. Usch då! Ja. Stor-Erik, du är ju ingen lakritsvekling så du får berätta hur päronet smakade. Päronet var helt okej, men ingen sån smaksensation. Däremot glassen man gjort var bland den godaste glassen jag någonsin ätit, tror jag. Ja, väldigt god smak på glassen. Monique, gillade du också glassen? Den var verkligen den. Och den var inte så där översöt som glass kan vara. Så att om det inte var för socker så hade jag ätit glassen. Men den smakade god. Skål! Tack för en fin kväll. Skål! Kul! Men nu är det strax slut på det roliga. Monique, kan du sammanfatta veckan för oss? Den här veckan har varit fantastiskt rolig. Jättekul, verkligen. Erik, vad tyckte du var höjdpunkten den här veckan? Jag kommer ju minnas hela grejen, hela livet tror jag. Men Monique som kör LHFXG-matmetod och jag som kör raka motsatsen. Och det är ju verkligen så här roligt att träffa sådana människor som är helt olika. Jag håller med, det har varit otroligt trevligt här i Karlstad. Men nu är sanningens ögonblick strax här. Som kvällens värdinna så har jag fått den äran att avslöja veckans vinnare. Wow! Det är lite pengar. Ja, det är en del. Ja, 15 släta tusenlappar. Jag har strukit dem själv. Erik, vem tror du har störst vinstchans? Ja, klart Maria har gjort ett väldigt bra jobb. Så jag tror att hon kan ligga bra till i alla fall. Monique?
Jag tror att lilla Erik har största chansen på att vinna. Va? Hårdrockaren? Lilla Erik, vad tror du? Jag är nästan helt hundra på att antingen så vinner jag, stor Erik, Monica eller Maria. Helgardering från fegisen. Men vad tror kvällens värd? Jag tror jag har en chans att vinna. Jag är i alla fall inte borträknad, så känns det inte. Nej, det gör det verkligen inte. Men nu vill jag se vad Maria får för poäng. Monique? Jag vill ge Maria en 20. Jag vill ge Maria en 7. Det blir 14 poäng och Maria behöver en 9 från Lill-Erik för att de ska dela veckans seger. Vad säger ni då? Mitt betyg till Maria ikväll blir en 6. Då får Maria 20 poäng och segern går till Lill-Erik. Men det är bara jag och runt 1 miljon tittare som vet det. Maria, läs upp resultatlistan nu så får ni också reda på vem som vinner. På 4:e plats kom ingen. Nej. Är det sant? Ja. På 3:e plats kom ingen. Nej. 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 Ingen. Det kan inte stämma. Nej, men. Ja, det blir lite mer spännande nu. Ja, men det är jätteärligt. På 2:a plats kom Stor Erik, Monique och jag. Nej! Åh, oh, vad kul, Erik! Ja. Grattis, Erik. Hur känns det? Jag är superförvånad. Det hade jag faktiskt inte räknat med. Och det är verkligen helt ärligt. Jag vet att min mat är god. Men deras mat är riktigt, riktigt, riktigt god. Jättegrattis. Skål. En välvinnare, verkligen. Tack så hemskt mycket. Monique, var det rätt person som vann? Det kändes helt rätt. Han är värdig vinnare. Maria, är du besviken? Nej, det var väl skönt på något vis att vi delade andra platsen allihop. Nej, men skål på er. Ja, skål, verkligen. Träffa er. Är det rätt att det var Lill-Erik som blev Guld-Erik, Stor-Erik? Jag tycker absolut att Lill-Erik är en värdig vinnare. Skål och tack för den här veckan i Värmlandsskogarna. Nästa vecka är vi i Småland, närmare bestämt i Växjö.